Trelleborgs FF har avverkat 5 träningsmatcher så här långt. Det har blivit 3 vinster och 2 förluster. På lördag väntar en 6:e match mot Køge från den danska andra divisionen. TFFs nyförvärv Jason Granum ser redan nu en stor utveckling för laget sedan försäsongen drog igång. Det känns jävligt bra faktiskt. Alla killarna är på hugget. Alla utvecklas, både som lag och individuellt. Vi är helt enkelt i rätt riktning, om man säger som så. Det känns bra. Om du jämför med för ett par månader sedan när ni sågs de första träningarna, var det den största skillnaden idag? En bra fråga, du har läst på. Om man säger allt, tråkigt svar, men det är fakta. Allt, tempomässigt, vi känner varandra som lag och som individuella spelare. Vi känner varandra mer, tempot är bättre, intensiteten är bättre. Det blir bara bättre liksom. Tråkigt svar, men som sagt, det är sagt. Hur var det i omklädningsrummet den första veckan jag har fått med nu? Du skulle ta med denna in. Alltså det var helt tyst. Det var tyst, man kom in nästan i en begravningsbyrå. Nu kommer du in, lyssna, musiken är på liksom. Det är bra stämning. Det är så det ska vara. Men första veckan det var bibliotek, om jag ska vara ärlig. Det är så det. Vad är din roll i omklädningsrummet? De brukar kalla mig DJ. Kommer in med musiken, skojar lite med de flesta. Se till så alla skrattar, det är viktigt inför träning och inför match. Så du kan kalla mig DJ om du också vill. Hur sköter du dig när det gäller kläder och den biten? Är det ordning och reda? Vem är det som har sagt det till dig, Elio? Alltså, jag personligen tycker jag sköter mig utmärkt. Jag personligen. Sen om Elio eller Finn vill lägga till något, de kan gärna göra det. Men jag tycker jag sköter mig bra. 22-årig Jason Granum med IFK Malmö som moderklubb kommer närmast från TFF-seriekonkurrent LB07. Under 4-året spelade han 17 matcher för Malmö-laget i Division 1. Han känner TFF-tränaren Anders Grimberg sedan tidigare då de båda fanns i Klagshamn under 2011 när klubben vann Division 2. Jason Granum beskriver sig själv så här som fotbollsspelare. Snabb yttermittfältare, bra tillslag med båda fötterna, bra skott, gillar att utmana. Försvarare, bra kondition också, brukar Grimberg säga i alla fall. Så det är så. Vad gör du när du inte spelar fotboll? Alltså, om jag inte spelar fotboll, jag vet inte om jag borde städa. Grimman gillar inte det, men jag brukar träna på egen hand. Men annars är det mycket kompisar, du vet, spela tv-spel. Det är vanliga så ofta, ibland bryr. Det måste man gilla med också. Vad har du för förväntningar här med första året i TFF? Alltså det som alla säger, givetvis att vara med uppe i toppen liksom i division 1. Vi har förutsättningarna, vi har underlaget till det. Det är bara vi som ska göra det hårda jobbet. Och det börjar redan nu på försäsongen. Och det har sett bra ut och det är bara att fortsätta i samma riktning.